Grattis. Grattis. Du ska stanna kvar här. Ja, för det var ju nämligen så att 5 december så blev det också klart att du vann Svenska Dagbladets guldmedalj, alltså det som också kallas för Bragdguldet. Och Sara blev därmed historisk eftersom nu hon har vunnit det här priset 2 gånger, och det är en prestation i sig. Och av alla som är här ikväll så är det bara Johan Olsson, Anja Persson och Ingmar Stenmark som har lyckats med det tidigare. Och den första kvinnliga pristagaren av Bragdguldet, det var Jane Cederqvist, och hon var simmerska, precis som du, Sara. Och hon var bara 15 år när hon fick Bragdguldet, och då för sitt lopp på 400 meter fritt i OS 1960. Jane Cederqvist, världsrekordhållerska på 800 meter. Du vet att du är i utmärkt form just nu. Ja, det är jag. Svenska Dagbladets guldmedalj har i år för första gången tilldelats en kvinna, simmerskan Jane Cederqvist. Hon lever! Bra, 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 bra. Mina damer och herrar, Fredrik Karén från Svenska Dagbladet och Jane Cederqvist! Ja, Sara, det började med ungdoms-OS 2007 i Belgrad. Guld på 100 meter frisim och silver på 100 meter fjäril. Sen året därpå så blev det ett EM-guld på 100 meter fjäril. Och sen blev det så mycket så det går inte att redogöra för. En rad år som bara blev bättre och bättre och mer medaljer. Guld, silver, brons, det ena världsrekordet efter det andra. Och så långt nu det är uppdaterat på nätet så handlar det om sammanlagt 58 medaljer. Varav ett är OS-guld, 10 VM-guld, 17 EM-guld och 14 världsrekord. Förra året blev du utnämnd till Europas främsta kvinnliga idrottare av världens olympiska kommittéer. Det har ingen svensk idrottare blivit hittills. Det här är enastående. Jag tycker att du är liksom i en klass för dig själv i svensk idrott idag. Och nu ska du få en belöning till. Ytterligare ett pris till samlingen. Och med tanke på den här fantastiska karriären så är det väl frågan om Svenska Dagbladets bragdnämnd faktiskt får skriva om statuterna så att det är möjligt att möjligen kanske få priset en tredje gång. Men nu ska du få ditt andra bragdguld, och motiveringen är för historisk guldjakt, en unik rekordslakt i en serie särklassiga bragder. Svenska Dagbladets bragdmedalj 2017 går till Sara Sjöström. Mycket igen. Alltså det känns helt otroligt. Det var
i samma skara som Björn Borg och kompani. Alltså det är helt otroligt. Alltså det är, jag kan knappt fatta att jag får ta emot bragguldet för andra gången. Otroligt stolt och ja, tack så jättemycket bragjuryn. Tack bragjuryn och tack för allt stöd igen. Tack.